har vi här? Det är Conehead. Det är en köpefly. Nej då, den här har jag bett efter inspiration av en Conan. Conan barbären. Conan barbären. Klar. Det ser fett ut. Nice. Bra råd. Ja. Tack. Gratulerar. Tack. Åh. Det bestannar lika gott. Ja. Bra ut, kör. Ska vi ha vett den kanske? Ja. Åh, den här då. Bremsen är på max. Åh ja, men på du va. Så han lager bulgar i vattnet. Det är nydligt. To solar kroppet samtidigt ute. Åh ja. Ja. Oj. Det var stor lax. Ja. Gå tar ni. Ja. Det var gott. Åh, nydligt. Det är så fantastiskt. Det är inte överens. Det här måste jag göra ofta.